Bra, då kör vi igång. Ni har era låtsasmikrofoner, träningsmickarna. Så då placerar vi, sprider ut så vi alla har plats. Refrängen börjar med micken i höger hand. Slå ner vänster arm samtidigt som knät kommer in. En, två, tre, fyra. Och det här är framförallt damerna. Damerna får jättegärna twista på lite mer, men killarna rockar till den lite. En, två, tre, fyra. Hoppar ut och pekar upp. Fram mot grabbarna kommer det här bli sen. Vi har sex, sju, och show me, show me, show me, show me, boom, what you got. Är ni med? Säg ja. Ja, ja. Ja. Va? Ja. Bra. Fem, sex, sju, och show me, show me, show me, show me, boom, what you got. Det här är egentligen killarnas, men alla kommer göra det. Säger gimme, gimme, slår, och gimme, gimme, slå, och rock'n'roll hand, slå ner. Samtidigt kliver, gimme, gimme, slå, slå. Hoppar ut också, rock'n'roll hand, och dra ner. Fem, sex, från gimme, sju, och gimme, gimme, slå, och rock'n'roll hand, dra ner. Funkar det? Nu kommer la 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 la. Känner ni igen den? Här får man bli lite galen. Fötterna ser ut så här. Steg ihop och så dutt. Känner alla igen det steget? Ja. Och nu våga hoppa till lite. Får slänga med håret. La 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 na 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 na. Bra där. Na na na. Och lägger till händer. Bara skakar. La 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 la. Ni som sjunger måste självklart hålla kvar en mic här och få ta det lite lugnt med huvudet. Men annars får man skutta på. Är ni med? Ja. På It's On, It's On, It's On kommer vi ta poser. Hela låten handlar om ett battle. Förstår alla ordet battle? Mm. Så det är lite killarna mot tjejerna, fast inte riktigt så kommer vi göra. Ungefär något åt det hållet, killarna mot tjejerna uppdelning. It's On, It's On, It's On, It's On, It's On. Kom igen då, när som helst. Jag ställer upp på vilket battle som helst. Är ni med? På sista, it's on, it's on, it's on. It's on tar första posen. Och då får ni ta, säg att ni tar en likadan, ni kör den här. Boom! Plockar upp de här två rackarna. Vad blir det? Höger hand under, kan inte alls jag kommer på. Vänster hand under. Och höger micken kvar. Luta lite för mycket bakåt och lyfter lite extra på hakan. Och ser ut som, kom igen då. Du kommer aldrig komma förbi mig. Vi tar nästa två. Ska få er en pose. Ni gör... Vad ska ni göra? It's on, it's on. Knyt ena näven ungefär som boxningsgarden. Lite framför ansiktet, redo genom en smäll. Och vad gör ni? Brudar, ni gör it's on. It's on. Visst, den satt naturligt direkt. Så då har vi efter sista shake it. Nu ljuger, hittar på ingen text. Efter la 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 la. It's on, it's on, it's on. Är ni med då? Gör det kommer inte att höras, men gör det, det syns om ni knäpper. Jag kan kunna höra. Ja, det syns ändå inte, så gör vad med vänster i alla fall. För det kommer inte att höras. Okej. Eran it's on. Tänk att ni har ju micken redan här. Plocka upp andra handen lite som att ni skyddar ansiktet. Som om det vore boxningsmatch och ni vill inte att man kommer åt. Bara lite krokigt. It's on, game on, whenever. Mm. Mm. Ska vi prova att börja? Säg ja. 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 5, 6, 7, och... Show me, show me, show me, show me, show what you got. Grabbarna säger, come on, come on, come on, come on, ready or not. Nu kommer la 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 la. It's on, it's on, it's on. Yay! Två gånger till. Glasklart? Yes. Vad jag än säger, säg alltid ja. Ja. Ni får se nej och ställa frågor. Ja. Alla med? Ja. Mycket bra.